Jag har ju gått i Waldorfskola sedan jag gick i sexan. Den största skillnaden tror jag när jag jämför med andra i min ålder, när man talar om särskilt de lägre skolåldern, eller årskurserna, det är att man minns. Jag minns vad vi gjorde. Jag minns hur jag lärde mig olika saker. Medan de flesta minns egentligen inte saker och ting. Jag tror att den här pedagogiken bygger väldigt mycket på upplevelser också. Ju fler sinnen som är med, det finns ju forskning på det här, ju mer sinnen som är med när du upplever saker, desto mer minne får du av det liksom. Men just att man minns det, vad man gör, att det är liksom lära för livet. Vad snackar ni om då? Vi snackar om Minecraft. Ja. Är det ett roligt spel tycker ni? Ja, och han är ny. Han börjar här nyss och han är snäll. Vad virkar ni för någonting då? Vi virkar till flöjtfodral. Fast de som är klara kan virka armband typ, som vi här har gjort. Okej, och så ni spelar flöjt också? Ja, ja. Och så har vi hjälpt mig. Och vad är det för någonting då? Rörelsen. Så vad skulle du säga att Eurythmy är till någon som aldrig har hört talas om det? Ja, det allra första man väl kan säga det är ju att det är en rörelsekonst. Det är en rörelsekonst. Det som kanske är speciellt med eurytmin jämfört med dans, annars liknar det ju i mångt och mycket dans om man ser det på en scen. Men det är ju det också att man inte bara rör sig till musik. Dans är framför allt alltså, det är ju att man rör sig till musik. Alla sorters dans. Men i eurytmin så rör vi oss också till språk. Beauty above me I walk. Du översmäster. In beauty around me I walk. Beauty before me I walk. Det har ju varit med från den absolut första Waldorfskolan. Den som startade i Stuttgart, som Rudolf Steiner var själv med och initiera. För så började Waldorfskolan. Det var ju ingenting som Rudolf Steiner sa, nu ska vi ha en Waldorfskola här och varsågoda. Utan han blev tillfrågad om han kunde undervisa arbetarna på den här cigarettfabriken Waldorf Astoria. Om han kunde starta en skola som var allmänbildande för deras barn. Och då införde han sa att väldigt viktigt, ett kärnämne i Waldorfskolan, det är eurytmi. Så det måste ni ha, eurytmi i Waldorfskolan. Så det var med från början. Ja, varför har vi eurytmi i ämnet? Jo, dels är det nyttigt med, på alla sätt med motorisk träning. Och dels så är det ju härligt att få uttrycka sig konstnärligt också med sin kropp. Vi har ju gymnastik, då tränar vi liksom våra muskler så vi ska vara starka och friska och så. Många utövar sporter på fritiden. Många gör yoga och qigong och sådana saker idag. Och det är ju inte så långt ifrån egentligen eurytmin. Där har vi en annan sida av eurytmin, det där att liksom också det lite meditativa. Att gå in i min kropp och faktiskt ha koll på vad jag gör. Och det är ju också bra idag att bli medveten, kroppsmedvetenhet. Eurytmi för mig är väl som, jag menar, ett sätt att uttrycka sig i rörelser. Mm. Alltså använda sin kropp liksom. Det är som att skriva en dikt fast med kroppen. Man kan liksom plocka ut saker, element ur eurytmin som stärker både alltså kroppsliga processer men också det själsliga och framförallt vad eurytmin är. Den vill ju liksom få ihop kropp och själ, inte bara kroppen
Och det är det som också vi kan säga är typiskt för Waldorfskolan. Här går hela människan i skola. Jag heter Elisabeth. Ska jag börja? Ja. Och då har vi alltså Elisabeth. När Waldorf startade så... Berätta lite vem som startade, vem han var och hur hans filosofi var. Han heter Rudolf Steiner. Det är där som många Waldorfskolor också har sitt namn. Många Waldorfskolor heter ju Rudolf Steinerskolan i Lund, Rudolf Steinerskolan. Och särskilt i Tyskland är det ännu vanliga. Han var en filosof kan man säga. Och han utvecklade egentligen från början en människokunskap, alltså ett sätt att se på människan, hur den utvecklas. Och sen så var det en fabrikör i en cigarettfabrik som tillverkade cigarrer, eller cigarrfabrik som hette Waldorf Astoria, därav Waldorfpedagogiken. Och fabrikören där bad honom, var god vän med Rudolf Steiner och bad honom att starta en skola för fabrikens medarbetarbarn, eller barnen till de som arbetade på fabriken. Och då startade han då började han utveckla den här pedagogiken utifrån sin människokunskap då. Tomteturen. En vagn som åker runt. Okej, är det kul? Ja, jag har gjort det alla år det har varit här så. Det är väl det man gör. Julbasaren är en marknad som alltså mest föräldrar och så kan sälja sina grejer på och göra lite olika pyssel sånt som man kan köpa. Det är väl bara det. Min klass till exempel har ju nu arbetat med julbordet och vi får de pengarna för garderoben och det blev ganska mycket i alla fall och det ska gå till vår klassresa. Det här med föräldrarnas engagemang har ju lite av en historisk bakgrund. Den här skolan startades ju ur ett föräldrainitiativ. Så under hela skolans uppväxt så var det att det var föräldrar som ville ha en Waldorfskola helt enkelt. Så det var föräldrar som valde att sätta sina barn och på den tiden på 70-talet så var det ju inte, fick man inte ha friskolor. Vad förväntas av dem? Förväntas att man är engagerad i sina barns skolgång. Skulle vi kunna summera det kort och gott? Nej, men det krävs ju att man har tid, att man kan hjälpa till. Ja. Och alltså till exempel idag, att man liksom kan vara här och hjälpa till med mat. Och ställa fram mat och man får städa. Ska man kika här? Att man engagerar föräldrar i skolan. Det är ju en viktig signal till barnen också. Ja, barnen känner, på den här skolan känner de att det är våran skola. Allihops skola. Så föräldrarna har haft en stor betydelse för den här skolans existens. Utan dem är vi ingenting. Skillnaden som jag personligen då upplever mellan Waldorfskolan och den kommunala skolan, det är att jag upplever att jag som lärare mer kan träda in som mig själv här när jag arbetar på Waldorfskolan. Alltså jag är ju lärare och har lärarrollen, men jag kan ta med mer av min egen personlighet in i själva undervisningen. Och sen så en stor skillnad på den kommunala skolan och Waldorfskolan är ju också att när man kommer, barnen som kommer till Waldorfskolan, föräldrarna har ju gjort ett aktivt val att faktiskt sätta sina barn på Waldorfskolan. Oftast är det så att man inte, eller att man väljer hit, det är inte så att man väljer bort
utan man väljer hit. Och då får man ett bättre samarbete, upplever jag. Alltså med föräldrar och gemenskap på ett helt annat sätt än vad man får på den kommunala skolan. Vad upplever ni är unikt med Waldorf? Jag skulle säga att det kreativa liksom, i skolan och hur man använder liksom, mera kreativa sätt för att liksom, lära sig. Och, ja. Jag skriver mycket. Jävligt mycket. Och det blir inte så här samma, man sitter inte i datorn hela tiden utan man har mer kontakt med sin lärare. Mm. Undervisningsmetoderna som man mycket använder här på skolan, framförallt i de lägre klasserna men också högre upp, det är ju berättandet. Att läraren, liksom man säger att allt stoffet, allting som läraren läser, allt, vi måste ju sitta och läsa in oss på kunskapsstoff. Sen ska det ju liksom bearbetas genom mig och förmedlas ut i ett berättande, vilket ju också gör att det blir levande för barnen. I ettan har vi ju folksagorna liksom, och då folksagan måste ju gå genom mig först och sen så ut till barnen. Och jag tänker i 7, 8, 9, vi pratade om det här igår när vi hade kollegium, kanske framförallt de historiska ämnena då, vår lärare Rickard som är historielärare. Just det här att man berättar historier, berättelser som är en del av det hela. Men sen så har man ju också faktabiten och det gör att historien blir levande, att undervisningen blir levande. Morgonperioderna som vi har, som egentligen är från klass 1 och hela vägen upp, de är mellan 8:15 till 10 ungefär, med en liten bensträcka i mitten. Det handlar om att, och de löper ungefär i de högre klasserna kanske 3 till 4 veckor att man arbetar med ett ämne, och i de lägre klasserna kanske de ligger på 3 till 6 veckor. Och det handlar om att eleverna och även lärarna ska ha chans att fördjupa sig i ett ämne. Det jag tycker om morgonperioder är att det är ganska smart, för då liksom är man så insatt i en sak utan man liksom sprider inte ut över en längre period. Vad är det som gör Waldorf unikt? Det är väldigt fritt, man får en väldigt bred utbildning och det är just det. Man får pröva på väldigt mycket. Det som är bättre med Waldorf skulle jag säga, alltså det är väl mer, man lär sig mer, alltså faktan är inte så, ska man säga, uppdelad, den är mer, man blir mer insatt i sitt arbete och man lär sig mer liksom, jag vet inte. Det som gör Waldorf unikt skulle jag säga är att pedagogiken handlar, eller lärandet, sättet som vi lär ut handlar om hela människan. Det är en pedagogik som bygger på en människokunskap kan man säga. Eller hur vi ser på att den växande människan utvecklas helt enkelt. Att vi ser att barnen och ungdomarna utvecklar olika förmågor i olika åldrar. Och därför ser vi till att undervisa på ett sätt som är anpassat till det.